Jag låg i en pöl i hallen på golvet. Jag var helt slut. Jag jobbade för mycket, Jag stressade för mycket. Jag åt för mycket, Jag drack för mycket, Jag shoppade för mycket. Jag gav för mycket. Jag gav så mycket. Och I slutet av dagen så var jag fortfarande inte tillfredsställd. Jag hade en sån djup hunger i mig som jag inte kunde beröra. Och Den dagen, i hallen för sex år sen kände jag så väl igen den här hungern, den här tröttheten och den här avgrundsdjupa tomheten. Jag hade känt den tidigare i livet, och då hade jag fått antidepressiva. Denna gången så hade jag andra redskap. Jag hade redskap att arbeta mig upp ur det här hålet. Och det är min största glädje och passion att få dela med mig av de här redskapen för Jag tror på att vi kan leva ett tillfredsställande liv. Min lärare brukar beskriva det så här... Är att när jag hade ramlat ner i den där gropen kom det förbi en, en präst. Och, och, Nej men, oh, -"Ligger du där nere i gropen?" -"Ja, snälla, hjälp mig upp." Oh, -"Här har du en bibel, så du kan be." -"Okej, okay, tack så mycket. Jag har tro, och, och jag har tillgång till det, men jag är fortfarande i den här gropen." gick en tid och sen så kom det förbi en psykolog. Och sa, oj, ligger du ner i den här gropen? Ja, oh, jag börjar bli väldigt ensamt. Kan du hjälpa mig? Ja, men, men vi gör de här övningarna och så kan du äta de här tabletterna. Ja, jag, jag mår bättre, men jag är fortfarande i den här gropen. Och sen så kom det vad som jag kallar för en mystiker i min tradition. Men, ligger du ner i den här gropen? Ja. Eh, oh, det börjar bli ganska tomt och jobbigt här nere. Ja, ah, Men jag kan hjälpa dig. Och hon hoppar ner i gropen med mig. Jag bara, nej, men nu är vi båda i gropen. Hur ska vi komma upp? Ja, men det går jättebra, för jag har varit här tidigare och jag vet hur man kommer upp. Och det är den resan som jag skulle vilja ta er på här och nu. För tillfredsställelse, alla de redskap som jag hade fått genom livet, det var redskap som i yogavärlden så kallar vi det för den maskulina vägen. Och den maskulina vägen, när jag pratar om feminin och maskulin, så har inget med kön att göra. Ni vet säkert män som är väldigt feminina och kvinnor som är väldigt maskulina. Så det är energier, det är yin och yang, det är konceptet av de här två enormt kraftfulla energierna. Och hela mitt liv så hade jag utgått ifrån den maskulina energin. Och den maskulina energin, den är grym om man vill ha resultat. Den ger oss resultat. Den maskulina energin, den säger jag vill. Den maskulina energin, den säger jag tänker. Jag tänker det här. Jag vill det här. Den maskulina energin, den ger. Och sen dess att jag var liten och att ungefär vid sju års ålder när jag började skolan så blev jag så bra på det här. För man fick ju så mycket beröm när man var i den maskulina energin. Det var ju så här, vad bra, bra betyg, vad duktig du är, vad snäll och trevlig du är. Och det är klart att det var ju som liksom lite lösgodis. Man blir bara så här, oh, hur får man lite mer sådana här, hur får man lite mer. Och så fortsatte jag på den vägen. Och per automatik så lämnade jag den andra energin bakom mig. Och resultatet var flera gånger i mitt liv att jag uppnådde fantastiska resultat och framgång. Och Väldigt många berömde mig för men Johanna så framgångsrik du är, vad bra. det går för dig. Och Då var det svårare än någonsin att säga så här, ja, det känns det liksom inte så bra. Har ni känt det någon gång? Att man får väldigt mycket smickar och känner man så här, då är det mig det mig fel på. Vad är det för, har jag för problem? Varför kan jag inte uppskatta att det går så bra? Varför nöjer jag mig inte? Är jag, är jag en sån där hemsk person som är supergirig och bara vill ha mer och mer? Varför är jag inte tillfredsställd? Jag gör ju allt enligt spelboken. Jag gör allt enligt reglerna. Jag har alla pokalerna uppe på den här hyllan. Jag har alla medaljerna. Det kan inte vara att this is it. Och den feminina energin, som jag kallar för shakti den feminina energin som lämnade mig någon gång där någon när jag var sju år gammal den som jag hade haft med mig, som min mamma pratade om dagligen. Men ni vet ju det med sin mamma, utan det är de De som är närmast. De vill man inte höra det ifrån, eller hur? Så hon boostade mig och min lillebror med den här energin av kreativitet, av lekfullhet. Men när jag var och kom in i skolan så tog det maskulina över, och leken försvann. För Det var ingen som gav mig beröm för när jag lekte eller hade kul. Det var väldigt sällan någon frågade mig när jag lämnade in ett test. Hur kändes det? Utan Ofta så här. Ja, hur tror du att det gick? Hela tiden frågades det om vad jag tänkte, och väldigt sällan om vad jag kände. Och När jag tittade ut i samhället runt omkring mig så såg jag att kvinnor som kände efter väldigt mycket, de blev kallade hysteriska kvinnor, fruntimmer, och män som fjollor. Och, som, och Då kände man att det där vad vill man ju verkligen inte hålla på med. Så jag drog mig så långt bort ifrån det. Och Jag tror säkert att ni kan relatera till det på ett eller annat sätt också. Men jag är här för att säga att vet ni vad? vi kan ha kakan och äta den samtidigt. Det är fullt ut möjligt. När jag skulle ställa mig här framför er ikväll kväll tänkte jag så här. Hur ska jag klä mig? Hur klär man sig? För normalt yogar jag ju mest. Hur klär man sig seriöst? Och så höll jag på att ta seriösa kläder där. Ett litet tag höll jag på att gå in i den här rollen igen och bara... Och sen kände jag så här. nej. Vad känns och härligt och lekfullt för mig? Vad får min kropp att känna sig glad, tillfredsställd? Ja, men då blev det den här som Jag kände. Så här, om jag känner mig verkligen gå på ett annat sätt när jag har den på mig. Och de här skorna... bara Jag tittar ner, så känner jag, mig liksom så här, jag kan ta av dem, jag kan ta på dem. Det är lekfullt. Liksom. Man kan vika in hälen. Så ett tag tog jag en skjorta också först. För jag tänkte så här, ja men det jag har föreläsare har skjortor på sig. Sen känner jag, nej ta mitt yogalinne. Så kan jag svettas så mycket jag vill liksom under tiden och röra mig fritt. Och det är den feminina vägen. Den feminina vägen, det är i Den feminina vägen, den säger jag, jag känner. Och vet du vad? Känslor är icke förhandlingsbara. Det är en tanke, det är en känsla, men det är inte du. Tankar lär vi oss i meditation att vi kan styra dem något. Och vi kan jobba på att ändra vårt mindset med övning. Det är skitsvårt, men vi kan. Men känslor är icke förhandlingsbara. Emotion på engelska, energy in motion. När du känner en känsla har den redan satt igång. Och Vad jag gjorde år efter år efter år... De enda redskapen jag hade fått var dåligt med känslor. Oseriöst med känslor, svagt med känslor, farligt med känslor. Det behöver vi styra och begränsa. Och vad jag märkte är att, Men så är det ju inte alls. Känslor är ju energi. När jag låg där på golvet i hallen, trött så spelade det ingen roll hur mycket jag sov. Jag kunde sova i veckor. Och jag var fortfarande trött, så jag lärde mig att nej, trött det är blockerade känslor. Om jag har sovit för lite eller för dåligt då är jag sömnig. Så idag är jag väldigt varsam med vilket ord jag väljer. För Jag märker det direkt när jag säger så här. Om min man frågar mig är allt är bra, jag är bara jag är trött <laughs> då hör jag mig själv säga Nej men gud, jag är irriterad över något. Jag är arg över något. Jag har förtryckt den här energin som jag har tillgång till- och då är känslan trött. Så bara genom att använda språket av att veta att det är en känsla som sitter fast, jag har inte fått loss den. Och det finns konstruktiva sätt att få utlopp för känslor. Och det behöver vi jobba mer med och få tillgång till. Att första steget är att se att jag känner så här. Det är inte förhandlingsbart. Jag känner skam. Jag är arg. Jag är glad. Jag använder det jättemycket med min treåring hemma. Jag säger så här, hon är fantastisk. För hon kan fråga henne kan jag säga så här. Men älskling, är, är, du, är du ledsen? Nej, jag är arg. Hon vet det. Så här vet hon det. Och jag är säker på att jag visste också det när jag var tre år gammal. Och sen så slutade jag lyssna på mina känslor. Så Den feminina vägen det är genom känslan att de får flöda genom oss på ett konstruktivt sätt. Med rörelse, med kommunikation, med dans, med beröring. Genom att andas och låta dem flöda genom dig. Och då lovar jag att du kommer känna tillgången till livet igen. Den feminina säger också, jag vill inte. Jag vill inte det där. Jag vet inte. Jag vill inte äta det. Vill du se det? Nej, jag vill inte se det. Det är det feminina. Istället, och att lägga märke till det. att ah, Nu observerar jag det feminina. I mig. Men framför allt, vad som är intressant med det feminina, är att det feminina det tar emot. Det maskulina ger, Och det feminina tar emot. Så Ta nu tre djupa andetag ner i kroppen och reflektera i ditt liv under en dag, eller en vecka, eller en månad eller ett år. Vilka roller spelar du där du ger? Och vilka roller spelar du när du tar emot? Och Finns det en balans där? På jobbet, då ger vi. Då är vi vårt maskulina. Vi vill ha resultat, och det är jättebra. Om du har barn, då tror man ibland att vi är det feminina, men då är vi också det maskulina, för vi skyddar våra barn. Så även jag som mamma är i den maskulina energin med mina barn. Jag skyddar dem, jag ger, jag tar ansvar. Så för mig var det jätteutmanande att inte fortsätta vara i det maskulina även med min partner. Och så var jag förbannad på honom för att han inte gav något till mig. Han ser mig inte, han tar inte på mig, han uppskattar mig inte. Men... Han var så redo att ge mig massvis med energi. Men jag behövde öva på att ta emot, att vara i min feminina energi och ta emot. Det fina med det feminina och maskulina är att det finns en bok där man beskriver det ur en spelteori. Den boken heter Finite och Infinite Games. Det är en helt fantastiskt kort liten bok. Och där beskriver man de här energierna som i yogavärlden jag kallar för Shiva och Shakti eller yin och yang. Då beskriver man i spelteorin att vi har alltid ett spel pågående på jobbet, i livet. Allting är ett spel. Och Antingen så spelar du the finite game och det är det ändliga spelet. Det är en fotbollsmatch. Domaren blåser, man kör och när tiden är slut då ska det finnas en vinnare och en förlorare. Det ger resultat. Men vi måste inte alltid spela det spelet utan det finns också the infinite game och det är det oändliga spelet. Och vet ni vad syftet med det spelet är? Det spelet spelar vi för njutningen av spelets skull. Av att det är så gärna kul att få spela. Alltså, man vill bara aldrig sluta spela. Man bara så här. Hela målet är att fortsätta. Så ser jag på relationen mellan min, och man, min man och mig. Jag ofta påminner mig själv om när jag går in i min maskulina... och eh, där att Vinnare och förlorare när vi diskuterar med varandra. och vi liksom, mm, tycker och vi tänker tycker någonting så får jag... ibland liksom, ah, Johanna, Vill du ha rätt eller vill du ha kul? <laughs> ofta vill jag ju ha både och. Eh, men att jag vågar oftare och oftare välja att ha kul. Att spela spelet för spelets skull. Att Aldrig släppa kontakten, som i improvisationsteater. Att svara livet med ja och. Och Det var det största knepet för mig när jag låg där helt slut i hallen och knappt kunde få mig att se varför jag ens skulle gå upp borsta tänderna. Att skifta från att leva ett liv utifrån prestation och framgång Endast till att bjuda in leken, lusten, det feminina. Ja, det är skitstörigt och ja, det är absolut inte linjärt. Och ja, det är jättejobbigt för oss som har lite kontrollbehov och vill veta exakt när spelet slutar. För det här spelet tar aldrig slut. Det här spelet tar aldrig slut. För den dagen det tar slut, då har vi tagit vårt sista andetag. Och då är det över. Så jag vill lämna dig med Urden, from Mary Oliver. She says, in this life, you do not have to be good. You do not have to crawl through the desert on your knees, repenting. You only have to let the soft animal of your body love what it loves. You do not have to be good." Jag hoppas att jag har inspirerat er till att leva ett liv i tillfredsställelse. –och Man KAN ha resultaten och tillfredsställelsen. Varför välja? Liksom? Tack!